Och nu då, Bosse, den enkla trädgården. Det är väl enklast möjliga med en plastgräsmatta. Jag rullar ut plastgräsmattan, köper en fake gräsklippare och sen är det hemma. Liksom. Är det där en riktig gräsklippare? Det här är en riktig gräsklippare. Den är lackad så här, lite Ferrari silver. Så här. Ja. Det är rätt snyggt faktiskt. Där skulle kunna vara en husbil. Ja, men här sitter ju då med knivar och sånt under den här. Va? Okej. Men den där sköter sig själv, va? Ja, den här sköter sig själv. Du behöver inte göra ett smack, vet du, utan det är bara att... Ska man inte ställa in den efter linor? Ja, just det. Man sätter en liten tunn begränsningslina som man spänner med mäler ner i gräset. Mm. Ja. Där har vi de pinnarna. Jaha. Så att det är den här du trycker dit, va? Sen har du då den här lilla elkabeln då. Ja. Och så mäter man efter kanten hela vägen. Här kommer det flygande grejer. Så. Ja. Så här. Och så bara... Man lägger ut den så här. Och så spänner man dem så att den är helt sträckt. Och då håller sig gräsklipparen inom där. Det är inte så som på... Den har ett revir, så att säga. Ja, det är inte som på Solsidan att du åker ut och klipper parkeringen och hemma hos grannen. Det är Johan Renborg-humor. Liksom. Men vad kostar en sån här? Ja, alltså ifrån en hygglig kvalitet från 10 000 uppåt. Ja. Men om man gillar det här med trädgårdsodling... Alltså, jag älskar ju odla grönsaker. Ja. Men kanske inte så mycket att käka dem. Jag tycker det här, komma ut till dig på Ulriksdal och köpa fröerna och så planera, plantera, köra med jordfräsen. Ja. Jag gillar jobbet, jag gillar transporter. Ja. Ja, men du gillar inte att äta grönsaker. Alltså. Sådär. Ser lite blek ut, tycker du inte det? Nej, då, det funkar. Ja, jag äter ju, men jag tycker den här vägen fram är så viktig. Ja. Ja, men man behöver inte odla så himla mycket i grönsaker och sånt. Man kan odla lite grann då. Man behöver inte så hela påsarna och allt sånt där. Men det här med skötselfri trädgård, det är dit vi vill komma. Men vill man verkligen komma till en skötselfri trädgård då? Ja, man kan ju ändra sitt beteende egentligen. Va? Alltså skötsel, vi har ju så mycket att göra. Va? Vi är stressade, det är vår folksjukdom idag. Mm. Och vi behöver att landa och ta det lugnt. Och vi vill inte ha så mycket krav på oss hemma vid. För det har vi tillräckligt på jobbet överallt. Va? Och då finns det ju sätt, som en robotklippare, då får du bort det här med gräsklippningen. Och då är det ju många gubbar som tycker, ja, men jag gillar ju att klippa gräs. Jag gillar ju att gå här efter. Ja. Men om de tog den timmen eller ett par timmarna som det här tar och hjälpte till att rensa rabatterna kanske en halvtimme, så skulle ju trädgården bli vackrare. Mm. Men du håller ju på ute på Ulriksdal och gör olika trädgårdar. Ja. Det finns ju från oerhört avancerade. Ja, vi har börjat med att göra lite schyssta visningsträdgårdar, show gardens. Och där kan man då åka ut och få inspirationen. Det kan man göra. Vad är det vi ser här nu då? Det här är kantjärn på humleblomster och sen en upphöjd odlingsbädd där. Och här är ett speciellt staket, kan vi säga, en spaljé. Mm. Vilka snabba bilder, det går rundan här. Ja, så ser det ut. Uteköket är trendigt. Vi ska ju umgås i trädgården, vi ska laga mat tillsammans med gäster och bekanta och så vidare. Va? Det är det som är härligt. Och klätterblommor ska man ha i spaljén. Droppbevattning till häckar och sånt, så det är enkelt. Slipper man bara förråd i närheten. Ja. Spultron igen. Ja, det är humleblomster. Där är vinbär på stam som man kan stå upp och plocka. Det är ju enkelt. Ja. Så man slipper böja sig ner. Ja, men det finns mycket man kan göra. Alltså det handlar ju om vi kan ju lite för lite idag. Vi har ju så mycket vi ska kunna på jobbet. Uh-huh. Och då blir det här med trädgård, det är ju svårt tycker jag. Och då vill man gärna visa vägen och kunna förenkla det här så att det blir enklare helt enkelt. Så man greppar grejen. Men om man tittar på de här träden, vad är det? Olivträd? Ja. Ja, man behöver ju inte... Ja, det är en silverpil. Men en silverpil med violer i botten. Minus, ja, precis. Va? Och det här är perfekt. Du behöver ju inte ha en hel trädgård för en trädgård. Du kan ha trädgården uppe på balkongen. Och då slipper du klippa gräs. Va? Det är enkelt. Ja. Och inte överraska grannarna. Ja. Lägga på lite jord. Ja. Men det här är nästan till... Åh, vad fina. Ja. Det där är inte billigt. Ja, du har inga priser i huvudet sådär. Va? Men alltså, det är inga dyra grejer här. Det här är tåliga saker. Det här håller ju. Man kan ju ha de här i flera år stående. Men där är en syren. Ja, en dvärgsyren. Jag har en hemma som jag planterade för 10 år sedan i en stor träkruka. Och nu har den en stam som är grov som en åra till en roddbåt ungefär. Och riktigt stor, fin krona. Och det är en kompis. Men det här låter ju inte som att det vore skötselfritt helt. Nej, men du behöver inte göra så mycket. Dvärgsyrenen håller så liten, du behöver inte klippa den. Nej. Och liksom beskära och hålla på. Alltså, skötselfritt, det går inte. Nej. Det finns inte. Frön kommer med luften och landar i rabatten. Men däremot kan man göra det skötselenkelt.
Vad är det som gör att man mår så bra av ett samarbete med växter? För det säger man att det botar depressioner och folk som är lite nedstämda och sådär. Ja, alltså, att vistas i naturen, det är ju lugnande. Det är ju vetenskapligt påvisat. Mm. Och liksom bland träd. Vi är från samma evolution då. Men, och det betyder det att trädgård i grunden är ju ingenting annat än en bit möblerad natur. Men kan det bli stressigt då i ett villaområde där man ska bräcka varann i form av dyrare klippar eller bättre blomster eller finare uteplats, paljé? Där måste vi ändra insikt eller hur ska jag säga. Ja. Liksom för att många gånger så man sköter sin trädgård för grannen. Mm. Alltså det som är fantastiskt med trädgård är att du kan ha ditt eget lilla paradis alldeles utanför din egen ytterdörr. Och där bestämmer du ju själv liksom. Ja, men jag tänker på det på landet, Martin, när jag inte har klippt gräset. Ja. Då tänker jag vad grannarna tittar ut. Ja, han bryr sig inte, det är som lite Christiania där ute i Flaxenvik. Men det blir den pressen på en. Ja. Men då skaffar man en robotklippare så behöver man inte bekymra sig. Då kan du vara på turné hur mycket du vill. Va? Det är färdigt. Kommer hem nyklippt istället för att liksom jaga fram gräsklipparen ur förrådet. Så då går du till kylskåpet, öppnar en öl och går och fiskar istället. Va? Så att det har ju med livskvalitet att göra. Mm. Men du mår ju bra när du har klippt gräset. Jag tycker det är ganska skönt att gå runt där och göra. Jag känner mig lite som jag klipper fina ränder och lite annat. Och så där. Jag tycker det är kul. Men när du och jag jobbar ihop egentligen hemma så är det så kul med dig. Därför att du är som en enmanskravall. Och du har förmågan att se vad det ska bli. För när jag då har legat på knäna i mitt trädgårdsland i en och en halv timme och gjort mina rader. Så går man ett steg tillbaka och så tittar man. Ja! Inte ett dugg, syns det. Nej. Vi vill ha snabba resultat. Hur viktigt är tålamodet? Ja, alltså, vi behöver ju lugna ner tempot. Vi behöver tempa ner. Alltså, det går för fort. Vi har tappat kontakten med årstiderna. Du kan ju leva ett helt liv utan att egentligen gå ut. Du tar hissen ner till källaren, tar bilen till, eller tunnelbanan till köpcentret. Du behöver ju inte gå ut. Men det är inte alla som har tillgång till anställare. Så du menar att balkongen blir ett bra alternativ? Balkongen blir ett bra alternativ. Alltså, det går ju, tänk, du kan sitta under ett syrenträd och fika på balkongen. Det är hur enkelt som helst egentligen. Du kan ha Medelhavet på 8:e våningen. Det handlar ju mer om kunskap och vad vi lär oss och sådär på vägen. För möjligheterna finns ju där. Det behöver man inte bara vara på Ulriksdal för att handla utan. Ja, nej. Ja, men jag tycker det är så kul att gå. Det, för mig är det ett vårtecken när jag får komma ut till dig och så gå och titta. Det finns ju fröer som man liksom inte hade en aning om. Gick och odla i Sverige överhuvudtaget. Ja. Och så måste man våga försöka. Vad är det här? Det här, dofta på den här. Det är ju det som är träck, känner du? Oj, det stoppar in hela huvudet där. Ananassalvia. Ananas, grym. Visst är det underbart, va? Ja. Och varje gång du passerar, de här blir ju gigantiska. Och så passerar man här, så tar man lite på den, så får du en sån här doftkaskad. Kolla här då, lukta på den här. Ormbunken. Plastblomma. Det har de faktiskt gjort undersökningar på. Om man eller har mycket växter i ett kontor för att lätta upp luften och förbättra arbetsmiljön. Ja. Och så har man plastblommor. När folk kommer in så reagerar man positivt. Men sen direkt när man uppfattar att det är plast, man märker det, då faller det till grunden igen. Nej, det finns ju allergier också, så kan ju vara bra med plast. Ja, men det finns växter som inte ger allergier också. Mm. Men vad har vi mer av? Någonting som du verkligen kan förespråka som är lättskött? Nej, det här är lite mer skuggplantering med ormbunkar och en kampanel eller här i, va? Vad kul att du blandar sig lite grann också. Ja, men det är det vi ska göra idag. Det är ju så här, blanda i lådor och krukor och det blir fint som tusan. Va? Men hur vet man då? Martin berättade för mig att du hade fått ett tips på landet om att under björk ska man inte odla någonting som växer neråt. Nej, men alltså under en björk. Björken har ju ett ytligt rotsystem, så den tar ju allt vatten. Så då är det bättre att odla någon annanstans. Och näring. Ja, precis. Och sen, det kommer jag aldrig glömma, när jag lyfter på min kompost och det luktar inte hallontårta i den, tycker jag. Och du bara sticker ner huvudet och säger, det här är helt perfekt. Behöver inte göra något mer. Mm. Då lyfter du av ett skuldkompostok från mina axlar. Och jag fick i våras ut 300 liter. Du ser. Ja. Av den absolut bästa jorden som inte ens går att köpa för pengar. Och i vilken ålder är det man börjar hålla på med kompost, undrar jag, så lite lätt rädd. Vi kan ta en kurs direkt efter programmet. Tack för att du inte har ett livsstil och ett intresse. Nej. Och medan Bosse inspirerar oss ytterligare så kan jag tala om att det bästa råd ni kan få, om ni tycker att det är lite trögt i portgången, så åk ut till Bosse och titta.